var här så sa de att vi kunde ta Alvedon. Och det är helt blodigt i magen, det har inte gått över. Och sen så det kanske du hör att jag har blivit lite täppt i näsan. Och jag såg en löpsedel ganska nyligen om att nästäppa kan leda till astma. Och det tänkte jag att det kanske går att ta ett test emot eller sådär. Och sen har jag liksom fått att det börjar spänna här, va? I axeln liksom. Ja, titta ner då. Just det. Hallå, vad ser du med upp det? Jag ligger på skrivbordet. Hallå. Ja, men titta i mig. Ja, bra att du ser mig. Ja, just det. Just det, den lägenheten ska du ha. Ja, tänk inte på mamma. Flytta alla dina drömmar. Ta dig på er. Gå nu. Ja. Tavlan Alvedon då. Ja, alltså filmen heter alltså Kåt i djungelbusken och det här är scen 2. Vi ska spela in här i garaget. Du har gått ner för att bryta lysrör. Och då kommer det in en apa som har rymt från cirkus. Du ska ha den här apkostymen på dig. Ja, det är en apa. Ja, just det. Och då ser ni varandra. Ni säger direkt klick och ni... Vi knullar. Ja. Ni gör er klara och... Ja, kameran är redo. Och börja. Åh, hur byter man ett lysrör? Jag kan hjälpa dig att byta lysrör. Vilken het apa. Kan du ge det på. Banan har jag också. Bryt, det går alldeles för vilt till här. Alltså, jag är en andasman! Ja. Vad är det här du håller på med? Han har börjat bli bra apan och det blir tjejse! Om du bryter nu, det blir tjejse! Ursäkta, om du tycker det här är tjejsen, då ska jag tala om för dig att det är jag och inte du som har vunnit 3 gyllene klittan pokaler. Men okej, du får 15 minuter. Varsågod, gör vad du vill. Lägg grabbar, mein Mästerwerk. Denna kocken! Ni förstår inte mitt mästerwerk! Jag ska lyckas utan er! Jag ska starta min egen färdig för schweinen, alltså står jag! Jag ska lyckas! Jag ska... Hallå? Just det. Jag kan hjälpa dig att lyckas. Öppna mig. Ja, den där lägenheten. Det kan bli din studio. Jag kan inte fatta att de är borta. De betyder allt för mig. Jag kommer verkligen att sakna dem. Här ska du få, lilla gumman. Vi kommer att sakna dem vi också. Men vi måste diskutera arvet. Ja, dina föräldrar hann aldrig skriva något testamente. Nej, och eftersom du är enda arvingen så kommer du ju att ärva hela deras förmögenhet. Ja. Vi måste bara gå igenom lite papper först och det kommer att ta en tid. Några månader. Ja, så om du kunde hyra dig en bostad här så blev det ju enklare och du slipper att pendla. Ja. Jag bryr mig faktiskt inte om pengarna. Jag vill ju bara tillbaka mina föräldrar. Ni får ursäkta mig, jag behöver lite frisk luft. Jag kommer strax tillbaka. Flicka. Ja, hon är helt förtvivlad. Yes!
Jag har hittat lägenheten som jag kan bo i. Jalla snöfock, stå inte här och dröm. Jag har inte hela dagen på mig. Jag måste raka mig och vaxa mig. Jalla dit, bygg den där. Ja, du kan flytta in med detsamma. Bra, jag kommer reda det där. Och här är nycklar och kontrakt. Hoppas vi kommer att trivas. Då åker jag på semester. Men ska inte jag få någon visning för min lägenhet? Din blonda kussa, det är min lägenhet, jag ska bo här. Skulle du bo i min luxuösa våning? Skulle inte säga dig. Hallå! Jag har kontakt. Vem är du? Ja, ni ska gå ner här. Det är min studio här, men jag kommer fel. Ni ska prata bara svenska. Vad är det? Prata svenska! Förstår ni det vad jag säger? Det är bara svenska! Ursäkta mig, men det verkar ju som om det vore jag som hade skrivit kontrakt på den här lägenheten. Det är mig fullkomligt kontrakt. Jag har betalat. Du, flytta på dig, kossa. Jag har betalat. Nu, ni får